Hej, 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 hej. Ja, det var jag, Stefan igen. Jag skulle bara berätta lite om vad jag har gjort sen senast jag gjorde en video som var sån här bakom kulisserna. Jag har skrivit mer på manuset, massa mer på manuset. Originalidén var ju inte att göra en så pass dokumentärig grej som det nu har blivit. Och därför var många grejer jag skrev nu när jag börjat gå igenom manuset så känner jag att många grejer jag skrev tidigt var ganska odetaljerade. Jag valde att skala bort många sådana här liksom små fina detaljer för att jag vill ha liksom bara en snabb grundstomme. Men nu har jag börjat bygga på mindre bitar och mer detaljer i allting. För att roligare helt enkelt och mer intressant. Sen har jag hittat mycket mer grejer som jag inte riktigt hade med alls innan. Och det känns som att det hela tiden kommer in, att jag hittar nya saker hela tiden som är jätteintressanta att ha med. Och jag vägrar helt enkelt att inte ha med saker om jag tycker att de är intressanta. Så det får ta den tid det tar för att det ska bli jävligt bra i slutändan helt enkelt. Sen så har jag själv tagit över som berättare. Jag vet inte. Andra och jag själv gillade Andreas Linders röst. För den är väldigt mysig och trevlig. Och han är bra på att. Han är ju radiotränad. Så han är ju bra på det här med att prata och manus kanske och allt möjligt. Men jag är inte så jävla bra på det. Så jag tränar på det emellanåt också för att det ska bli lite mer. För mina första försök blev lite monotona, lite så här, lite stelt, lite ingen direkt inlevelse i vad som sades kanske. Så jag grejer med det. Jag ska åka och intervjua Berge Osten, höll jag på att säga, men Ove Bergsten på Bergsala här nästa helg. Hoppas jag om man kan. Han visste inte. Vi har det preliminärt att det antagligen blir då i alla fall. Och jag hoppas att jag har mina frågor ganska färdiga. Det som behöver sägas. Han kanske säger mer än jag har tänkt ändå. Så att. Men det ska bli intressant. Den intervjun är väldigt viktig snarare för det hela. Att det känns som att jag vill verkligen ha med honom. Det jag kanske har sagt innan. Något mer nytt? Nej, nej. Jag tar väldigt mycket tid i alla fall. Men det är intressant. Det är svårt att känna sig nöjd med manuset. Så fort man hittar någon ny grej så bara jag måste ha med den här lilla, lilla detaljen. Även om det kanske egentligen inte är viktigt för just Famicom NES eller någonting sånt. Knappt för Nintendo eller. Intressant information är alltid kul att höra. Och om det handlar om Nintendo och TV-spel så är det ännu mer intressant. Nej, det var nog allt. Jag jobbar på det. Dagligen gör jag någonting. Väldigt ofta läser jag saker. Skulle vilja ha någon form av. Jag vet inte. Ah, skitsamma. Det var allt. Wow.